Men det har jag nämnt för dig på telefon någon gång där jag började på att gräva i det här med längdåkning. Och... I och med att jag tänkte ju faktiskt nu göra en utställning. Jaha. Du är stilstör. Och kärade träskivor. Ja, men det var så på den tiden. Var det Folke som drog ut oss? Ja, visst, det var Folke som var en pådrivande kraft. Klose, han är början där. Och sen så grinner. Drivor av osorterade fragment. Är de sparade för att foga samman till detta nu? Achtung, Achtung, fientligt flyg! Ska du med på föräldrasamtalet på måndag? Vet du den här träningen med juniorerna då? Det går ganska snabbt avklara. Hur är det nu då? Har de inte efter på något vis? Nej. Kanske har lite svårt att motivera sig. Vi ska alltid kunna prata om allt. Det vet du väl? Han har väl inga problem att hänga med. Bara han vill. Man ska kunna ha friheten att göra precis som man vill. Det här, sånt här lämnar han efter sig. En träningsdagbok. Så hela hans fritid det gick... Ja, det gick till träning. Varför var jag med och träna? Ja, det var väl din far som... hade drivit på dig sen du var lilliten. Du stod ju på skidorna när du var 3 år. Sådär, jag satt en liten... Ja, det är fint. Titta här för att se. Syns det där? Ja... Vad var det där för bild? Det är Marie-Louise och Folke, det var så fint det där kortet tycker jag. Jaha. Men du kommer ihåg när jag var ute i spåret? Ja, ja. Har du skjutat det? Fast man ser resultaten på tiden så hade han själv lister på allihopa. Tyckte han om att räkna? Ja, oja. Matte var hans bästa ämne på skolan när han var liten. Om Grimmer ska ha någon chans så måste han komma under 2-0-1 till mellantiden. Fast vänta nu. Vi har ju Thomas Magnusson på 39 minuter. Han kanske har sparat sig. Vem tror du leder till mellantiden? Gert Dickmar Klausen. Åkte du ju en massa... Ja, det här är... det här är... någon lista som Folke har satt upp här. Det står längst över det här. 2 varv. 11.50, 11.45. Det blir 23.35 tillsammans. Tungt. 12.45 med Leo. Det gick lite långsammare. Mm.
Men just det här, den här bilden på er två var ju fantastisk. Den kommer de andra, Kristina och... Folke. Mm. Där är Folke och där är Kristina. Du ser vad fint för det. Det var det är fint. Resårband. Och då som man ska träna, vet du. Ja, och både till armarna och till benen. Ja. Så man kunde sätta just fast här, ja. Och så sen den här förbaskade, vad heter det? Ja. Vad är träningsidiot då? Jag tyckte han gjorde inget annat att träna. Jag trevar längs gamla igensnöade spår. Friktionen av frostiga rörelser tinar fram frusna minnen. Muskelminnen frigörs, återuppväcks. Du börjar bli lite lik honom, tycker jag. Tycker du det? Ja. Det där var som en fullkomlig gåta för någon annan, för det kom som en chock. Ja. Jo, det gjorde det ju för allihop. Sen så är det ju så... För dig måste väl ha varit hemskt. Som var med han. Alltså, jag var ju så liten. Så att jag tror att jag inte riktigt förstod. Ja, men det var ju Apalota 9 år. Jo, visst. Han menar på, skulle man bli någonting? Ja, 1, 2, 3 på tävlingarna. Då var man tvungen att ägna nästan all tid åt just den idrotten. Okay. Att färdas i en gigantisk svartvitblå palett speglande mina färger. Men att jag hade inte förväntat mig att se det här. Ja, kom igen. Spöken driver mig vidare, jagad av gamla flygplansfantasier, in i öppet spår. Ja, jag kommer ihåg att jag var lite bättre än dig, kommer jag ihåg. Men stilen är lite annorlunda på grund av individernas olika anatomi och liknande. Mm. Och vi jämför individer så har man ju en viss syrekonsumtion då. Och den varierar lite grann beroende av den rörelseekonomi man har. Och speciellt om du har nyttjat den här motoriska guldåldern som man pratar om i ungdomen kanske... Kronologiskt sett mellan 10 och 14-15 år, va?
Det är biomekanik man är inne på. Hastigheten i längdskidåkning, det är ju steglängd gånger frekvens. Så att vi kan alltså jämföra simulering med verkligheten för att få en bättre korrelation. Alltså jag placerar mig ju inget bra, men jag åkte vackert. Det var liksom, jag vet inte om de sa det på ett positivt sätt, men då, jag fick det påpekat för mig hela tiden. Men du åker ju snyggt. Du har en väldigt vacker stil. Så. I varje nytt stavtag bearbetar jag uttryck för penseln som skidan över snöns duk. Jag tittade på knatteåkning igår på i Hammerdal, och jag tittade på såna här barntävling, ungdomstävling. Min bror Larsa, Lars-Erik, hans barn var tävla, och det är underbart roligt att titta på dem ändå. Januari, 31 januari, ett varv, 23 och 21. Eller, ja, 22 mars, två varv, 43 och 41. 21.40, 22.01. Alltså det står bara varvtider. Står du och drömmer, ung jävel? Åk på skidorna! Vill inte, eller vadå? Ska fan inte behöva åka skidor. Nej. Upp och vinden med skiten. Du har ju mest obehagliga minnen. Ja. Det har ju inte jag. Ja, nej. Jag sa åt Lasse då att vi ska komma framåt, för han körde ju som en tok. Lasse, ja, för att åka till hus. Fram dit också. Mm. Jag försökte lugna ner honom. Ser du fienden? Inga banditer framåt! Kolla döda vinkeln! Åker det skjut! Kolla bakom oss! Tar vi oss hem till basen? Det är mördare. Det är mördare.
Varför var det så jävla viktigt att jag skulle tävla och träna? Jo, men nu vet jag. Han sa det till mig flera gånger. Att var man bra på någonting, väldigt bra på någonting, så fick man ett gott självförtroende. Och det är klart, han hade sina önskningar om att få en son som låg i topp. Pappa Folke. Pappa Folke, ja. Jag vill lämna ilskan över smärtan av mina barndomsbilder. Åkte du tillsammans med honom när han ramlade? Eller? Ja. Han skulle ta tid tror jag på dig, va? Ja. Ja, det blev ett tragiskt slut för folk. Han var ju precis aktiv. Men får man proppar inte? Han har inte haft orsak till någonting. Han fick en ordentlig propp på en gång. Det var ju här uppe det. Jag kommer ihåg att han dog här i skitspåret. Det är det jag kan fatta, att vad han hade för fel. Jag var ute på spåret igen när det hände. För en så vältränad kille som han. Om du också har varit förbannad över att han inte finns längre. Det kan man ju vara. Om man har förlorat sin man, klart att man blir arg på ödet som ville. Och ville så här. Försöker frigöra mig allt mer från det förgångnas obalans. Hämtar upp mina fall framåt i rörelse, i rytmen av skidåkning.
Jag har som inga andra minnen och gjorde något annat. Och så vet jag när jag pratar med de som är lika gamla som mig. Så minns alla mig som han bara var att träna och träna och träna och träna. Och träna. Och hade inte tid att gå och leka utan träna. Det var ju mycket träna. Sant. Onsdagar var vi, lördag och söndag va? Mm. Men han var otrolig vad det gäller att köra hårt. Men jag tror inte att han heller hade de där riktiga tävlingsnerverna. Man måste ha tävlingsnerver. Och han sa det, han ångrade aldrig en svettdroppe, brukar han säga. Nej. Även fast det gick dåligt. Även om det gick dåligt så ångrade han aldrig en svettdroppe, sa han. Det är alltså egentligen, om man är starkt uttryck, är någon slags gift i kroppen man får. Mm. Nej, men det här var ju ungefär som en rökare. Han ska ha sina cigaretter. Men han skulle ha sina skidor och skidåkningar. I fäderns spårbacka, det ser vi på där. Ja, det är Lea som sitter på fäderns spår. Sen kommer minus 23 grader. Ja, det är folk i den. Ja, det är folk i den. Ja. Vart man än vänder albumet så är det längdåkning och längdåkning. Ja, men det är ju roligast av allting va. Det här är en dagbok som du har skrivit. Jag känner ju ändå en stil. Det är alla möjliga. Då är det en grej. Så här står det. Vi åker hemifrån Stakafjället. Och då frågar Folke Leo. Vilket är roligast? Att leka hemma eller att åka skidor på Stakafjället? Och då svarar lilla Leo. Om jag svarar leka blir de arg. Och svarar jag skidor, då tror de att jag ljuger. Han tyckte väl att han såg sig själv i dig, tror jag. Mm. Också och du tävlar ja, hela tiden. Jättefint. Och han tänker på sin far, han har lärt sig åka skidor av far. Så han är som in i honom. Ja. Jag hade inte förväntat mig. Allvarligt. Vad otroligt. Så jag börjar ju liksom att träna lite grann och jag tänkte jag har väl mycket gratis för jag har ju åkt för länge sedan. Men det var inte riktigt så. Jag är tvungen att kämpa upp för några backar. Så. Och då börjar alla minnena att komma liksom. Mm.